ta sig ombord på ett enkelt sätt. För det är ett av de svårigheter man har vanligtvis ute att ta sig ombord igen. Många fartyg är utrustade med livflottar och dylik verksamhet för att rädda sig till sjön. Men ofta är problemet att man att ta sig upp igen på ett torskigt sätt på ett fartyg. Och det ser vi nu hur det går till borta vid lotsbåten, på den orangea lotsbåten från Sjöfartsverket. Och lotsbåten kan ni också gå ombord på efter övningen är avslutad. Och då har vi Jan och Lars-Åke som tar emot det där. Så där ja. Härligt. Och nu får vi ytterligare ett prov. Vi kommer också köra övningen en gång till så att man får se exakt hur det gick till. Och här idag får ni alltså träffa på två stycken av de aktörerna som hjälper till vid sjöräddning då. Det är Sjöräddningssällskapet och Sjöfartsverket. Och då vi inte har detta är inte en film, så innebär det att vi kan inte köra detta i slow motion, utan därför kör vi en gång till så att ni får se på ett riktigt sätt hur det går till. Så då tar vi ombord våra statister igen som ska ramla i vattnet. Vänta, jag kommer.